väldigt glad över att få vara här idag av flera anledningar. För det första att vi för första gången i vår förening gör det tillsammans med våra danska kollegor. Det har aldrig hänt tidigare någonsin, vilket är ganska fånigt eftersom vi bor så nära varandra och vi gör samma saker och vi agerar ofta på en liknande arbetsmarknad. Och sen är jag väldigt glad över att vi gör den första evenemanget utanför Stockholm. Och det är egentligen en lite mer pinsam historia för att jag ärvde ett ordförandeskap i en förening som har varit fokuserad på verksamhet i Stockholm under alla år. Men nu för första gången så gör vi en sak i Lund och om en vecka så gör vi en kväll i Göteborg. Så med dessa små bara för att visa vilka vi är, den svenska föreningen 115 dirigenter som jobbar aktivt med ledarskap. Ibland så brukar vi säga att vi har 8 sekunder på oss att vinna ett förtroende. Och gör vi inte det på de 8 sekunderna så får vi kämpa ganska duktigt under repetitionen för att ta ett initiativ. Men vi ska föra väldigt många intressanta saker och fram och tillbaka idag. Så varmt välkomna hit. Jag lämnar över till min kollega. Ja, men jag vill också säga välkommen. Det är en stor fornøjelse för oss också att ha fått detta samarbete i gang med vores svenske lillebror. Det er så dejligt som dansker, at man kan sige noget af svenske som lillebror. Så vi ser frem til det her, til dagen her i dag, og så håber vi, at vi i årene fremover kan gentage den type af sammenkomster, så vi får et frugtbart samarbejde i gang. Ja. Okay. Det är min tur att hälsa välkomna. Mikrofonen på som ni hör mig nu är det var. Mårten Gammelsson heter jag och är direktor musicist här vid Lunds universitet sedan ganska många år tillbaka faktiskt nu. Jag undervisar också här på universitetet i orkesterdirigering, både musikhögskolan i Malmö men också här i Odeon som är universitetets musikverksamhet sedan mitten av 1800-talet. Och här musicerar studenterna hejvilt i alla möjliga konstellationer. Symfoniorkestrar och brassband och körer och så vidare. Och så har vi också undervisning i orkesterdirigering i samverkan med musikhögskolan i Malmö. Jag har skrivit tidigare en bok om orkesterdirigering som är element som har med slagteknik och repetitionsprincip och hur man analyserar partitur och så. Och så skrev jag i den här allra första boken som då heter Orkesterdirigering ett kapitel som handlar om ledarskap. Och när jag skrev det kapitlet så insåg jag att här finns ju hur mycket som helst man kan skriva med om detta. Då rådde mig förlaget att skriva inte mer för då blir boken så stor och så dyr så det är ingen som kommer att köpa den utan bara kopiera en massa sidor ur den. Utan skrev du en bok till lite längre fram. Och då kände jag att nej, jag måste ta itu med detta med en gång för att saker som fascinerar mig så mycket. Så då har jag under 3 års tid jobbat och läst på en massa om ledarskapslitteratur och gruppsykologi och pratat med dirigenter i Sverige som utlandet, psykologer, orkestermusiker och andra som har haft synpunkter på detta. Och då har vi tänkt så här att vi skulle utmynna i den här i samband med boken som släpptes för bara någon månad sedan också ha ett seminarium tillsammans med våra dirigentföreningar i Danmark och Sverige. Och då har vi en mycket förnäm samling här som sitter rättare sagt sidan om mig som ska bidra till att skapa lite klarhet i flera av de här frågorna som berör orkesterns ledarskap och psykologi i orkestern. De ska alldeles strax få lov att presentera sig. Vad som har intresserat mig och vad som kommer intressera oss här idag rör då aspekter kring grupppsykologi inne i symfoniorkestern. Och då tänker vi primärt inte på icke-professionella orkester utan den professionella orkester som varje dag träffas och spelar tillsammans. Så vilken gruppdynamik och vilka beteenden och vilken orkesterkultur sätter sig i en sån samling konstnärer som sitter och spelar tillsammans. Till detta kommer då dirigenten. Chefdirigenten kan vara en roll, naturligtvis också gästdirigenten som kommer då varje vecka och övar någon form av inflytande på orkestern. Hur reagerar då orkestermusikerna på detta och hur reagerar dirigenten på hur orkestern reagerar? Hur fungerar de här samspelsaspekterna och hur fungerar de olika ledarstilarna som dirigenten väljer för att på bästa sätt utöva ett effektivt ledarskap? Det var ett sätt och ett försök till att försöka ringa in vad vi ska prata om nu här under ett antal tema den närmaste timmen. Det finns naturligtvis också möjlighet för er att fråga. Vi kan ta lite fler frågor i slutet, men den som känner att mitt i
man måste ställa en fråga som är mycket angelägen. Då räcker man bara upp och så får man göra sig till tals. Vi ska försöka ringa in det kring ett antal teman som jag nämnde. Det är dels frågan kring samspelet då, som jag nämnde för er. Orkesterkulturen, själva kommunikationen mellan orkester och dirigent, ledarskapsfrågor och som sist lite kring den konkreta psykologin i symfoniorkester. Men som sagt, vi börjar med en presentation som vi har. Jag vill gå till oss. Jag heter John Dagnor Bellicampi. Jag har en bakgrund som trombonist. Har varit orkestermusiker i 10 år i olika sammanhang. Och de sista 20 år har jag arbetat fulltid som dirigent. Jag har varit chefdirigent för Sjællands Symfoniorkester i København. Jag har varit ledare av den tyska opera. Jag har arbetat riktigt mycket för det Kongelige Teater i København. Och nu är jag chefdirigent för ett orkester i Tyskland, Duisburger Philharmonikerne, ett gammalt tysk orkester på över 100 man. Och för ett orkester i Norge i Kristiansand, Kristiansand Symfoniorkester, ett orkester som är i som är ett ungt orkester och i rivande utveckling. Och så arbetar jag som gästdirigent många olika ställen i världen. Och därutöver undervisar jag i dirigering orkesterdirektion på det Kongelige Danske Musikkonservatorium i København. Tack. Jeg hedder Toke Lund Christiansen. Vi kan ikke gøre det stort svensk, for vi har også en lille by, der hedder Lund over i Jylland. Jeg er orkestermusiker, det vil sige, det har jeg været i mere end 24 år, og nu er jeg gået på pension. Og jeg har engang næsten slået Bellicampi, for der er nu ihjel. Og det skyldes, at jeg havde engageret ham som til at dirigere et kammerorkester, som jeg var formand for og medstifter af. Og han var meget tæt på at styrke ned med taxafyl, men overlevede takket være meget dygtig. Og her sidder vi altså begge to. Og når jeg er inviteret her, skyldes det måske også, at jeg har for lidt mere end 10 år siden skrevet en bog, der hedder Udsigt til musik, som handler ganske meget om forholdet imellem dirigent og orkester. Og den kunne også have den undertitel Kunsten at lade sig dirigere, og ikke bare kunsten at dirigere. Tak. Tak. Jeg heter Per-Otto Johansson og er trompetist fra begyndelsen. Nu ska jag inte prata danska utan prata svenska. Och jag är numera frilansande dirigent. Jag har haft ett visst ansvar i Teater Forpommern som ställföreträdde GMD och Erste Kapellmeister under 3,5 år. Och numera är jag frilans. Och mitt område är numera Skandinavien och i Europa, mest i Holland, Belgien och lite i Tyskland. Den här boken som tog är en fantastisk bok. Jag vill bara göra lite mer reklam för att det är fantastiskt roliga anekdoter i den som jag bara skulle vilja rekommendera. Ja, mitt namn är Lukas Hjärmer, kommer från Polen sprungligen och är utbildad både i Polen, så i Warszawa och sen också i Schweiz, i Basel. Sen har jag också jobbat under antal år i Basel på både orkester, också i Frankrike, i orkestrationen i Lyon. I 1999 kom jag till Sverige och har egenskap som solobasist i Musikavite i Växjö. Har jag hunnit också att arbeta på Malmö Operan, kollegor också. Och nu är jag alternerande stämledare i basstämman, Malmö symfoniorkester. Och sedan ett antal år tillbaka har vi varit fint samarbete med Patrik bland annat, med de nachwuchsdirigenter. Ja, Robert Holmberg heter jag. Jag är inte musiker och inte dirigent. Jag är psykolog och forskar om arbets- och organisationspsykologi. Ledarskap är ett område som jag intresserat mig för. Kanske inte primärt i orkestervärlden, utan snarare i andra sammanhang. I näringsliv och hälso- och sjukvård och sådär. Och när jag inte forskar så jag arbetar på institutionen för psykologi här i Lund. Jag är prefekt för institutionen och leder ju då ungefär 100 personer. Så jag har anledning att fundera på frågan varje dag. Och det som kanske ligger närmast är ju, tänker jag, forskning. Som ju också är en verksamhet där det handlar om att
anstränga sig och leverera det yttersta på något sätt. Och det handlar om en ständig utveckling på många sätt. Och där vi funderar mycket kring forskningsledare, forskargrupper, handledare, doktorander. Vad är det för sorts samspel som vi önskar få där? Så, jättekul att vara här. Varmt välkomna alla. Vilken fin överledning också när du nämnde samspel. Precis här i slutet för det vi har tänkt vi skulle börja och prata om. Det är ju så att dirigenten lever ju inte i en ensam ö när han eller hon kommer till orkestern utan har någon form av interaktion med orkestern. Och då är ju frågan hur väl dirigenten har kännedom om den här interaktionen som sker och samspelet som sker tillsammans med orkestern. Och om dirigenten då anpassar sig till detta och vad krävs från orkestermusikernas sida för att de ska vilja anpassa sig till dirigenten som gästar dem tillfälligt eller som är deras permanenta gästdirigent. Tillit är ju naturligtvis centralt i allt ledarskap för att man ska kunna ha någon form av samspel. Men jag tänkte den allra första frågan, men jag ställer den till dig, Jordano då, kring hur skapas och vilken betydelse har tilliten till dirigenten från orkestern när man då har det här samspelet sinsemellan i orkesterarbetet? Ja, alltså det är ett spörsmål som innehåller riktigt många aspekter, för det är många aspekter av ordet tillit. Det väsentligaste i de altafgörande första 2-3 minuter i ett nytt möte mellan en dirigent och en orkester, för det är faktiskt där tingene ofta blir avgjort, det är att det lyckas att skapa ett rum, ett fælles rum, i alla fall min upplevelse, mellan dirigent och orkester, hvor man är fælles om att fokusera på musiken, fælles om att fokusera på verket. Och det gör hver dirigent och hver orkester egentligen på sin egen måde. Jag kan tala ut från min egen erfaring, och det är att det väsentligaste för mig är att pröva att vara så äkta som överhuvudet möjligt från första sekund. Alltså att utstråla både den trang jag har till att vara en del av det musikalska förlöp, det nödvändiga ansvar som jag gärna påtar mig för att det nu är mig som har den roll som dirigent. Men också att rätt hurtigt att visa den sårbarhet som jag vet jag under alla omständigheter kommer att avslöja i löpet av dagarna i förhållande till de ting som kanske inte lyckas första gången. Och det är i alla fall det som jag finner centralt i mötet med orkestret, att vara så trovärdig och visa sin sanne, så mycket av sin sanne musikaliska personlighet som överhuvudet möjligt. Och det är ett sats, för orkester reagerar på olika måder på den här typen första möte. Men jag har i alla fall erfarit att det är det som både betalar sig bäst i förhållande till den konkreta uge hvor man ska igenom ett program, men också på längre sikt. Det var jag kanske inte tänker så mycket, och det spurgade jag dig också lite till när jag såg de här frågorna. När du talar om det sociala samspel, jag fokuserar inte så mycket på att vara alltså som människa socialt interagerande, men mer som musiker socialt interagerande. Ska vi skicka frågan vidare också till våra orkestermusiker som vi får ifrån det andra perspektivet, Lukas eller Tuke. Vad är det som gör att man får tillit från en dirigent? Ja, nu som jag fortalte för så har jag spelat riktigt många år orkester och har ju varit med. Det är det bästa. Hallå? Nu tror jag. Var det bättre? När man har spelat i mer än 40 år i orkester så har jag varit med i en utveckling, en kulturutveckling i förhållande mellan dirigent och orkester. Och den avspeglar egentligen också den utveckling som är i det övriga samfundet i förhållande mellan ledare och dem som ska ledas. Man kan säga att man var nödt till tillbaka alltså i 1960-talet, när jag började att vara orkestermusiker, och nödt till att acceptera sommetider en meget høj grad af urimelighed for dirigentens side, og absolut ikke noget socialt samspil. Man kan sige, at der var en grænse eller nogle parametre, som handlede om, at hvis dirigenten havde
et meget stærkt musikalsk bud, en meget stor naturlig troværdighed, for at bruge Giordanos ord også, det med at være ægte, så kunne man acceptere langt flere ekscentriske sider, og som sagt, og urimeligheder. Der er heller ingen tvivl om, at, at jo større et orkester er, jo mere bliver forholdet imellem dirigent og orkester en lille smule formelt, fordi man kan ikke være kammerat med 100 mennesker, det er meget svært på en gang. Mens hvis man har et kammerorkester, som jeg også har haft og har været formand for, som jeg nævnte, så er det langt nemmere at etablere en balance imellem dirigent og orkester. Og så kommer der en ting til, som måske også er ganske spændende i det sociale spil mellem orkester og dirigent. Og det er, at imellem det store orkester og dirigenten, der er der jo en administration. Og administrationen har ikke den følsomhed over for dirigenten, som orkestret har. De er så en buffer imellem. Så når man har et forhold, hvor orkestret står direkte over for dirigenten, som man gør i Berliner Philharmonien eksempelvis, men også i kammerorkestre, så optræder der meget sjældent urimeligheder. Så opstår der hurtigt en synergi imellem dirigent og orkester, fordi i de andre tilfælde, der tager administrationen ligesom ansvaret for, jamen vi er nødt til at finde os i det ene og det andet, fordi han er jo så stor kunstner. Det er bare for at sige sådan lidt i et historisk perspektiv, at der er en udvikling, som man sikkert også ser i sportsverdenen, men i hvert fald også ser ude i, jeg havde nær sagt, det virkelige liv, i forholdet mellem ledere og dem, der skal ledes. Lukas. Ja, alltså det är väldigt, väldigt intressant det du säger. Och åt andra sidan, jag måste nog kringa också hålla med. Det är ju väldigt, även idag, det är ju inbyggt på något sätt. Alltså den här tilliten som sätts på prov sen kanske under tiden när man arbetar med varandra. Men den är ju inbyggt för det mesta från början. Alltså man har en gestaltande dirigent som kommer och som ställer sig kanske absolut första gången vid dirigeringsbordet. Man har förväntningar, men framförallt, alltså, jag tror det ligger mycket i det, väldigt positiva förväntningar faktiskt. Och sen så är det väldigt ofta upp till bevis under veckans gång. Men det är ju någonting i det här. Dirigentrollen bygger ju väldigt mycket på det, att det här tilliten är ju inbyggt, så att säga. Jag kan bara instämma med Giordano de här första minuterna, där man, jag brukar tänka den här nakenheten, hur naken man är, och att man ska vara naken för de människorna. För i den nakenheten ska man visa sin karaktär och sin karisma, självklart, men det är ju otroligt många lager av parametrar som ska göra dig som en duktig eller bra dirigent. Men just att sätta nivån där, de där första minuterna, vad står jag för och vad är det kanske på väg till slutet av veckan eller slutet av produktionen. Det krävs mycket, men det kommer ju också med åren då. Giordano, vi pratade lite lätt om det, att ju längre man har gjort någonting, eller ju fler gånger du har dirigerat till exempel Beethovens femte symfoni, ju mer ro har du på det, ju mer kan du disponera dig själv vad du bör göra med din kvalitet eller din kapacitet. Så att, men framförallt de här första minuterna, visa din nakenhet som musikant, som ledare, karismatiskhet och så vidare. Otroligt viktigt. Robert, tankar? Ja, massor med tankar. Jag tänker det här med tillit. Det handlar ju om, jag tänker att det handlar om risker för både de som arbetar i orkestern och för den som ställer sig här och ska möta de som blir gent. Att våga ta en risk, och när vi ser hur det går och hur man sedan hanterar det, så då tänker jag att bygger vi också tillit. Tänker du är inne på det här på genuin och autentisk på något sätt i mötet. Och jag tycker någonting som är väldigt intressant att höra, som Giordano tog upp och flera berörde, det här med, alltså, att
musikalisk personlighet, tror jag du sa. Mm. Alltså, att det finns ett samspel kring uppgiften, kring musiken, som inte nödvändigtvis är så där himla socialt. Men det gäller att hitta den. Jag tycker det är ett väldigt intressant sätt att formulera det, för att det är ju... Alltså det är den typen av reflektioner jag tänker man kommer fram till efter att ha konfronterats med sådana här situationer över tid. Hur hittar jag mig själv och hur kan jag liksom tackla situationen? Så det finns... det här gör man ju säkert på ett helt annat sätt när man är ny. Då är man ju utsatt för en väldigt stor press och är kanske tillbakatryckt och försöker hitta olika, som vi kallar då coping-strategier för att hantera den här stressfyllda situationen, som kan vara mer eller mindre gynnsamma för att bygga tillit. Va? Jag tror att det här är inte intressant om den här processen förändras. Jag tror den här pressen, den är nog lika stor oavsett om man har hållit på i 40 år eller man är bara på olika sätt arbetar, man känner den eller har inte den. Man har det på olika sätt beroende på hur mycket man har i bagaget. Tycker du att hade några tankar här? Jag sitter och tänker på att på en viss måde blir de agenter ju behandlade väldigt unfair i förhåll till det reella som sker. Och det skyldes ju att de agenter är ju nästan aktienoterade. Ikke kun i pressen, men också bland musikere. Man vet liksom var hör de hemma. Var står de på det här berömmelsesbarometer? Och där sker alltså det att när orkester får besök av en person var i förvägen renommeret är kolossalt högt, så är de väldigt positiva. För de tänker att om det är något som inte går som det ska, så är det säkert vår skyld. Och det gör det väldigt svårt att vara ung dirigent. Det gör det väldigt svårt att vara dirigent som kanske är i motvind i sin karriär eller har var det har varit något oro omkring medkommandes karriär lite. Och det kommer bara till att tänka på att det är någon väldigt fina odds som den kända dirigent har innan han börjar med ett orkester. Och det är ju ganska riktigt som dirigenterna i bägge två framhäver det här, att de första minuter, ja någon säger sekunder, är mycket avgörande, för i förhållandet mellan människor, också när det inte är tale om dirigent och orkester, är ju liksådan. Vi vet ju gott att de allra första ögonblicken mellan två människor är avgörande för hur dialogen och förhållandet i övrigt kan och vill utveckla sig. Jag tror det var Richard Strauss far, Josef Strauss, som var hornspelare, som sa att när en dirigent kommer in innan han når podiet, så vet vi vad vi har i vente. Och det som han ju utstrålar, eller inte utstrålar, är ju netop inte kun karisma, för det är ett märkligt valet ord, men han utstrålar selvtillit. Och selvtillit är gott att ha. Innan vi släpper in Jordan, för att fånga upp det, vi är redan lite utanför som vi misstänkte, va? Att vi skulle kunna prata om det här på ett väldigt fritt sätt. Då. Men den här tilliten, om man då vandrar fram till podiet för att göra sin hälsa orkestern och så. P.O. du pratade om det här med nakenhet då, att man måste vara äkta i förhållande till orkester. Men kan man lära sig att under sin dirigentkarriär att spela lite mer självsäker och tona ner de sidorna som är negativa för ens ledarskap? Är det möjligt? Eller orkestern ser alltid igenom det? Jag vill svara för det. Med risiko, som du var inne på, fordi vi taler om to forskellige sæt risici. Altså vi taler om værkets, altså at sætte den igen, altså den musikalske idé på spil. Altså at præsentere en musikalsk idé og mærke, hvordan orkester reagerer på det. Det er den ene del af det, og det er jo det, som er det væsentlige, det er det, der skal fylde. Men der er jo også en anden ting, og det er det, to er inde på, og det er jo simpelthen altså den helt det helt personlige risiko, altså har jeg et job igen i næste uge? Og der kan man sige, der har tingene jo også forandret sig en del, hvor man, hvis man går 100 år tilbage, der er det jo i meget højere grad dirigenten, der bestemmer, om det er musikerne, der har et job. Og i dag er det i meget højere grad musikerne, der bestemmer, om det er dirigenten, der har et job. Jeg kan sige, at første gang jeg dirigerede i Tyskland, skulle jeg dirigere La Bohème på et større tysk operahus. Og det første jeg ser, når jeg kommer ind og skal dirigere,
åpningen av den här opera, som faktisk den er ikke så nemt at starte, fordi det er med det samme ekstrem energisk musik, og det går ret hurtigt, og man skal samle hele orkestret i nogle forholdsvis komplicerede rytmiske strukturer. Det første jeg ser, når jeg kommer forbi klarinetgruppen, det er en stemme til La Bohème, og så et stort stykke papir, sådan her, så står der Bellincampi, ja, nej, så to felter, man kan krydse af. Ikke særlig diskret gjort på vej op til podiet, og så kommer man op der, og vi skal gå i gang. Der kan man sige, det er præcis der, hvor man kan sige, det handler jo ikke om personen, det handler jo om musik. Men selvfølgelig er der også, og ikke mindst i starten, når man er i tvivl om, hvorvidt man overhovedet kan leve af det her job, en problematik, der handler om det menneskelige. Og jeg tænker, at det er måske interessant, når nu du kommer lidt udefra. Du kan sikkert analysere bare nogle af de her svar, som du giver på det her spørgsmål. Hvad det er, vi taler om, sådan lidt mere nøgternt. Det er jeg nysgerrig for at høre, hvad du hører. Det var godt. Jeg tænker, et begreb som... Jag tänker att när vi tänker på ledarskap och ledare så tenderar vi ofta att tänka alltså på person och personliga kvaliteter. Jag tänker, det är ofta så vi tänker om oss själva, tänker jag. Så där, hur är man extrovert eller kontrollerande eller lyhörd eller vad det är. Men jag tänker att vad jag hör, i vad ni pratar om, det är också alltså rollen som dirigent. Det är faktiskt att förstå den och relatera till syftet. Varför är vi här? Och hur tar jag upp det syftet? Och hur förenar jag det med mina personliga kvaliteter och min etik? Och vilken energi kan jag få i det? Det är ju ett sätt att tänka som är någonting annat än hur är jag som person. Och en tanke kring rollen innebär ju också en resurs för att vara professionell på något sätt. Och balansera den här ångesten av ja och nej. Va? Det är ett intressant begrepp för mig. När jag tittar på ledarskap och när vi också jobbar med att hjälpa ledare att utvecklas. För det är ett begrepp som förenar personen med uppgiften och hela organisationen. Så det är spännande. Lukas, det var naturligtvis väldigt en extrem situation när du beskrev. Men jag måste verkligen bedöra någonting också för våra avledare. Alltså, som kan kanske utkomma lite grann. Den här momenten man träffas måndag morgon, låt oss säga klockan 10, 9 och 30 och så. Då är man där med ett syfte och får båda håll. Det vill säga, vi vill uppnå någonting. Alltså vi vill producera vår koncert till exempel på torsdag. Vi vill spela som bäst. Och då tror jag att det här samarbetet präglas av vilja att åstadkomma någonting tillsammans ändå. Så det är naturligtvis så som sagt. Utvärderingar förekommer i hela, alltså i samhället som stort. Men jag tror att den primära uppgiften och det primära vad ska man säga, alltså just syftet med vårt möte är ju den musikaliska upplevelsen som man ska leverera av publiken. Så det förutsätter faktiskt samarbete. Det tror jag att absolut alla flesta, om jag pratar om instrumentalister och orkestermusiker, de allra flesta kollegor är väldigt, väldigt medvetna om. När man läser och tittar på ledarskapslitteratur så brukar man kunna säga just uppdelning om det man kallar efterföljare och samspelare. Där efterföljare är mer liksom passiv, att man bara gör som någon säger och viljelöst och tar liksom inte en aktiv del i förhållande till när man då är samspelare. Och nu pratar jag inte om musikaliskt samspel utan det interaktiva sociala samspelet där man liksom är ett givande och tagande och det är en ömsesidighet här. Jag frågar er som orkestermusiker då, tycker ni att ni kan märka det på dirigenter och vilket perspektiv de anlägger ganska snabbt? Och är det dirigenter som söker de här samspels synvinkeln eller aspekten att man vill gärna ta intryck av orkestern jobbar och känner och vilka traditioner som finns och att anpassa sig till det kontra då den andra dirigenten som, säger, som styr utifrån och inte är så intresserad av ett sånt här socialt samspel. Kan ni märka skillnader snabbt? Toke?
Alltså, det är ingen tvivel om att det är så att det orkestret är så fullständigt bevisst omkring att vi är här för det samma. Det är det musikaliska projekt som vi är samlade om. Det är det primära. Men i orkestret, som Herbert Blomstedt, den stora svenska dirigenten, har sagt det, man ska ha så många med som möjligt. Alltså i sitt projekt, det projekt han kommer med realiseringen av en symfoni. Men man kan aldrig få alla med. Det är en väldigt spännande bemärkning att han uppger faktiskt på förhand där vill alltid sitta någon som menar något annat. Men det är ju också ett kollektiv och i kollektivet är det flera kollektiv så att säga. För vi är ju indelade i grupper och lite större grupper. Alltså orkestret är sådan ett patchwork. Och där är vitt olika hållningar. Om man frågar den enkelte musiker taget ut av sin sammanhang så vill man ofta få ett helt annat svar än om det är hela kollektivet där liksom har en fælles følelse, altså lige bortset fra dem, som Blomstedt har tid fra. En gang så spurgte jeg en af mine allerbedste kolleger og en af vores største musikere, vi har haft i København, oboisten Bjørn Carl Nielsen, hvad han mente om en bestemt dirigent. Nu var han jo solist, obosolist, og hans svar var egentlig ganske værd at huske. Han sagde, jeg er sådan set fuldstændig ligeglad, bare han ikke ødelægger mine soloer. Det er ikke kun en dum replik, men det er solistens, det var derfor han sad der. Det var fordi han vidste godt, han havde en helt, som første oboen har et orkester, en helt central forpligtelse til at være noget særligt. Og derfor så var det der optog ham mere end noget andet. Jeg vil bare, jeg tror Giordano er fuldt med mig på dette også, men som dirigent, måste man vara så smart ibland, tror jag, när man har en solist med sig. Ibland så ska man vara mer närvarande och ibland ska man träcka lite fram och låta solisten bestämma vad det är. Den där balansen emellan. Och jag kan gott säga det, jag dirigerar med opera också, och det är det här med att man investerar någonting med sina solister under en tid när man repeterar. Men när man sen ska göra musik, då gör man musik tillsammans, och då innefattar det att det där samspelet, att nu styr du och så styr jag sen, eller vi har den här flytande övergången under hela förlöpet. Och det tror jag är, det är ett av mina idéer om att dirigera, att ha den här flytande övergångarna helt överallt, även i en symfoni eller något sånt där, att man investerar det här relationen till hela kollektivet eller till solister, och därav gör vi konsert tillsammans. Ja. Det är ju i verkligheten en man kunde nästan säga en definition på en modern dirigent, att man inser att det här är ett fælles projekt. Hvis jag tänker tillbaka på äldre dirigenter, också meget stora dirigenter, för exempel den tyske Kurt Sanderling, som jag har spelat med i många år, og også som første altså solofløjtenist, og der havde vi nogle vældige sammenstød, fordi på et tidspunkt så var han altså, man kunne ikke få lov at spille en frase uden at han også ville forme den. Der var absolut ikke noget af det, som vi i virkeligheden taler om her, samspillet, det musikalske samspil mellem orkester og dirigent. Og måske skulle jeg fortælle anekdoten, fordi han afbrød, og så siger han erste fløjte, de spillede too stark, og det sagde han flere gange, og på et tidspunkt så tog jeg en finger i vejret, og så sagde jeg til ham, jeg tror, herr Sanderling, på dette sted har jeg en anden musikalsk opfattelse end de har. Han sagde ingenting, skønt han jo var frygtet for sit denne vældige karisma, som han havde. Flere timer senere, så brød han orkestret af, og så kiggede han op på mig, og så sagde erste Flöte haben sie auch hier eine andere Instrumentation. Så havde han jo vundet en sejr, og det jeg vil nå frem til, det er, at hvis man er en sådan gammeldags, jeg havde nær sagt tysk skole, for det er jo egentlig der, at den lidt preussiske façon over for musikerne stammer, så hjælper det meget, hvis der er humor. Og det er også den erfaring, vi har historisk, at, og her kunne man nævne Sixten Ehrling, den store svenske dirigent, som vi også har spillet med i mange år, i Malmø har man spillet meget med ham, han var jo også fra Malmø. Han havde altid i forbindelse med sine ondskabsfuldheder en stor humor. Og så tilgiver man meget.
Ja, vi lämnar det här med samspel och tillit och så. Och knyta an till den fråga vi börjar med, att vi är ju alla eniga om att har man tillit till sin ledare så är det betydligt enklare i samspelet. Men ibland i de realistiska eller konkreta situationerna så är det ju så att man känner kanske inte tillit att den här dirigenten kan inte sin Tchaikovsky eller den repeterar inte på ett bra sätt. Men den har andra kvaliteter som är viktiga då, liksom man kan skikta vad som är good or bad så att säga. Ni som då sitter i orkester och spelar dagligen med gästdirigenter, kan man se förbi det här med tillitaspekten då? Att I don't trust your Tchaikovsky, but I play anyway. Eller får man en reaktion där? Jag tror det är en väldigt viktig skillnad här mellan det man i de här flyktingtider kunde kalla tålt opphåll och så ett enligt samarbete. Alltså med tålt opphåll, där menar jag lite i förlängelse av det du säger, man är enig om att vi ska igenom den här uge på en god måde och vi samarbetar om det och så prövar man att finna de fællespunkter der er, og man ser igennem svaghederne hos hinanden, og man arbejder fælles. Det er sådan en almindelig sådan professionel ting. Men vi ved jo godt, det er jo, i det her forum kan man jo godt snakke om det, i virkeligheden er det jo vel en kamp i ja eller nej. Altså egentlig, når man kommer hjem fra sådan en forestilling, hvor man har dirigeret med det, og som ung dirigent og tænker, jeg ved, om telefonen ringer i morgen, og jeg bliver engageret igen, så tænker man, det er jo egentlig skønt, at det er så åbent, fordi faktisk er det jo sådan, det er. Og der må jeg også sige som dirigent, det er jo også meget med symfoniorkester, ja eller nej, når man går derfra. Man tænker, at det her et orkester, jeg vil bruge mit musikalske liv på og arbejde med. Og der tror jeg, man kommer meget hurtigt frem til et niveau, både som dirigent og som orkestermusiker, hvor man siger, det her det er noget, der beriger mig musikalsk, og derfor er jeg med på det her. Og når Bjørn Karl taler om, bare dirigenten ikke ødelægger min solo, så handler det jo om, at hans ønske for at fremføre den musik, den skal der være plads til. Men jeg er helt sikker på, at han nogle gange har følt sig mere hjulpet, mere inspireret til at gøre det, som han mener er sit arbejde på den bedst mulige måde. Og der har der stået en dirigent på dirigentpodiet, der har været så dygtig, at han eller hun har kunne manipulere ham til at mene, at det var hans bud. Ja, för vi har ju alltid några agendor till bakom. Även om vi vill ha den här flytande övergången så har vi alltid två, tre agendor hur vi ska komma till det. Nej. Okej, då lämnar vi lite kring samspel också. Det hänger ju hela tiden närvarande i att vi pratar om här. Är det någon som har någon fråga nu så är det lite mitt i? Ja, jag heter Jonathan Fjell. Jeg har også baggrund som violinist instrumentalt, og jeg dirigerer også i de seneste år. Og jeg vil spørge det her mere om det her generationsskift, som du, Toke, peger på. Det jeg tænker på er, at nu nævnte du siden 60'erne, men jeg tænker på, at der må være andet end det fysiske rammer, som har forårsaget den her skift, fordi trods alt så har symfoniorkester og store administrationer eksisteret også dengang. Det er jo ikke så stor en fysisk skift i det her form. Hvad er det, mener I, som har forårsaget det her skift i opfattelse, også i det større sådan business-verden også? Altså, hvad er det, der har skiftet det her magtforhold eller opfattelse af forholdet mellom dirigenter og orkester. Robert, som du er. Jeg tænker, at den skift, jeg ved ikke om det er exakt samme, men vi kan jo se, hur det forandres i hele samhället og arbejdslivet. I skolan til eksempel. Altså, tænk for 30-40 år tilbage, så var det självklart for en lærere at have en autoritet, som kom med uppdraget at vara lærere. Det fanns et rätt stort kapital at jobba med det. Idag så måste du ha, det är en personlig fråga att vinna auktoritet. Du måste visa dig upp till bevis och du måste etablera en relation till varenda unge och klassen. Och kan du inte det så blir det problem. Så det är verkligen ett skifte i hela
hela vårt samhälle som jag tänker syns här också, fast på lite olika sätt. Du menar man måste bevisa sig? Så man måste bevisa sig, och jag kan inte hänvisa till att jag har väldigt goda vitsord och jag har en kateder och jag kan mer än vad ni. Det finns inte. Du måste övertyga genom ditt sätt att vara på ett helt annat sätt. Lukas? Absolut, jag hänger, alltså, jag håller 100% med dig. Och det är också ett annat faktor som man måste också ta i vägen. Alltså, och jag vill prata rätt så generellt, och jag tror att då kan man, om ni håller med, ha det som en sanning, att i stort sett har nivå på orkestermusicerande och orkestermusiker höjts avsevärt under senaste 3-4 decennier. Och det är nästan omöjligt. Alltså, det är även i sådana länder som Tyskland, där man pratar om ett väldigt etablerat orkesterkultur och stora traditionella musikcenter, där man också, alltså, man bara kan tänka sig vad som har hänt efter 1945, där man kom tillbaka till musicerande från köttgraven. Alltså det är klart, alltså, hade man inte violinen 5 år i handen, så vad kan hända då? Alltså, naturligtvis, alltså, det är långt historiskt perspektiv, men jag tror att det överlag, alltså, när man lyssnar på inspelningar jämfört med de produktioner som man gör idag, är det skillnaden rätt så tydligt. Jag vet inte om jag har kollat. Vi har Jordan först och sen Tokyo. Det är helt centralt det du säger, och man kan måske också vara en liten smule ondskapsfull och så säga att lige så mycket instrumentalistens nivå har gått upp, det är inte fullt lika mycket med för dirigenternas vidkommande. Alltså, jag vill faktiskt mena att vi är på den måde ikke, vi har ikke udviklet oss på samma måde. Och det har också något att göra med den mobilitet der är idag, hvor man tidigare som dirigent arbetade 15-20 år med ett orkester, med ett bestämt repertoire, specialiserade sig i något och kunde komma helt till bunds selv, hvis vi ser bort från de här berömda 5% som är fantastiska talenter, så alla de som ligger i mittfältet, de kunde få en professionell ballast som gjorde att de faktiskt kunde dirigera deras Parsifal eller kunde dirigera deras Beethovens 5:e symfoni. Och idag, hvor man flyger fra den ene del av verden til den anden og gæster, nye orkestre hele tiden med og skal spænde over meget bredt repertoire, der er det også nemmere at være knap så udviklende. Det er den ene faktor. Jeg synes også, det er vigtigt, at vi holder fast på, at vi taler om kommunikation her med orkester inden for en bestemt samfundsopfattelse, som du også skitserer, som er knap nok sige nordeuropæisk, men i hvert fald skandinavisk, kan man sige. Hvor mange af de dirigenter, der kommer, inklusive os skandinaviske dirigenter, mere eller mindre skandinaviske dirigenter, arbejder rundt i hele verden. Og når jeg for eksempel dirigerer et orkester i Sydkorea, så har man jo den her oplevelse af et fantastisk velspillende teknisk orkester, der egentlig ikke stiller spørgsmålstegn med noget som helst, hvor deres vigtigste redskab er deres lille blyant. Og hver gang jeg synger en frase i en Brahms-symfoni, så skriver de små pile op, frem og tilbage, og crescendo og diminuendo. Og så næste gang vi når til det sted, så spiller de fuldstændig som jeg sang første gang. Meget, meget skræmmende oplevelse, men at man ligesom får sådan et varmt stykke papir, eller som jeg har oplevet i Rusland, dirigeret i St. Petersborg, hvor jeg skulle spille Carl Nielsens 4. symfoni i Filharmonien, og det er for et orkester, der ikke har det værk på repertoireet, lidt akavet. Vi ved alle sammen, at Carl Nielsen er smule akavet at spille, og det er lidt mærkelige harmoniske følger og sådan. Og der var selvfølgelig nogle fejl i løbet af den første prøve, og jeg arbejdede så effektivt jeg kunne, uden at hænge enkelte musikere ud. Og der kom koncertmesteren til mig i pausen og sagde, ja, maestro, de arbejder jo rigtig fint og meget musikalt, men hvis de bliver ved med at være så flink, altså så venlig over for os, så mister de fuldstændig orkestret. De er nødt til at svine enkelte musikere til, der ikke kan spille. Welcome to Russia. han ville have, at jeg skulle hænge til 7. pult første violin for at spille forkerte noter. Det lykkedes ikke så godt. Altså, det var ikke nogen gode uger.
jag var inte i stand till trots för att jag är förhållandevis diktatorisk, och jag är slet inte i stand till att leva upp till deras förebilder. Och där ska man också tänka på att vi talar här om musiker som arbetar i ett socialt miljö, både i orkestret och i världen, och dirigenter som jo allsammen rejser rundt i hele verden og skal forholde sig til forskellige ting. Ja, nu vil jeg sige noget lidt mere kontroversielt omkring de her emner. Jeg er fuldstændig enig med Lukas i, at den enkelte musiker og hele musikerkulturen i vores, faktisk i hele verden, er blevet meget dygtigere, ganske simpelt. Meget større bevidsthed har den enkelte musiker, ofte sidder de så gang med partituret og følger med, så dirigenten er ikke den ene rådende, ene vidende, men den enkelte musiker ved faktisk også, hvad der sker i de andre stemmer, og ikke kun sin egen. Men se, grunden til, at jeg vil sige noget kontroversielt, det er, at jeg begynder at opleve, at på grund af denne fantastiske uddannelseskultur, på grund af alle de sociale medier, på grund af, at vi kan gå ind og høre alle symfonierne med alle de andre på YouTube, på grund af den fantastiske uddannelse af dirigenter, som man også kan få mange steder, så begynder det hele faktisk at blive lidt monotont og lidt ensformigt, og især lidt ens. Fordi hvis man tænker tilbage dengang, hvor man ikke var så dygtig, så kunne man for eksempel tale om en orkesterkultur i Prag, som var helt anderledes. De spillede på en anden måde, og sådan havde hver orkester sit særpræg. I dag skal det bare helst lyde som Berliner Philharmonie eller Wiener Philharmonie eller New Yorkerne, og så er der faktisk ikke andet. Det er ligesom en form nærmest. Og det gør det lidt kedeligere for publikum, synes jeg, fordi man får ikke afvekslende, samtidig ekscentriske, som vi allerede har været inde på, ekscentriske udgaver af en symfoni. Det er den ene side, det er det kedelige, det tråkige. Det andet er, at vi lever også i en brydningstid omkring stil. Den stilbevidsthed, som man har i dag, den havde man slet ikke for 30 år siden. Barokmusik kunne man da spille, som man ville, og gerne romantisk. Det kan man for så vidt også i dag, men der er en stor, stor bevidsthed omkring, nu gør vi sådan, nu gør vi sådan, nu følger vi Gardiners spor, nu skal det være historisk, det skal ikke være historiske instrumenter, måske, kanskje, men det skal lyde lige sådan, eller næsten. Altså, og så kan man så sige, det gør det selvfølgelig lidt mere varieret i forhold til det, som jeg siger, er monotont. Så vi har altså en monoton musikkultur, og ved siden af den en kultur, der egentlig udvikler sig, men hele tiden på historiske præmisser. Det er sådan set et øjebliksbillede, synes jeg, som jeg ser det. Et lukket svar på det, Flåge. Hvor er det? Er det nogen andre, som har en kort fråga? Ja, okay. Ja, det var Kristoffer. Kristoffer menar jag. Kristoffer Wallander, det är en fråga till dig, Robert. Du berättade om någon reaktioner eller mekanismer som infann sig hos unga ledare när de först kommer ut och ska hitta sin auktoritet. Vad sa du? Nej, jag alltså coping-strategier. Alltså att vi kan rikta in oss på att bli väldigt så här problemfokuserade, så att säga förändra mitt beteende till exempel. Men vi kan också vara inriktade på att förändra min känsla utav det på olika sätt och hantera känslan, tolka den på ett annat sätt. Man kan också ha lite mer destruktiva strategier. Man kan fly från situationen eller välja att ta en snaps innan man ska utsätta sig för detta för att man upptäcker att man blir lugnare till exempel. Så att det finns en stor variation av olika mer eller mindre konstruktiva strategier. Och är man försatt i en situation som är mycket riskfull för mig så, och jag inte har tillgång till bra strategier eller bra stöd, så kan ju det vara väldigt svårt och jag kan utveckla ett mönster som inte är så bra och som jag fastnar i, va? Och som andra kommer att märka naturligtvis när man ska samarbeta och sånt där. Så jag tänker att ett led i utbildning och utveckling är ju att hitta sätt att stödja och utmana i lagom blandning och kanske också demonstrera exempel på bra sådana här strategier för att hantera pressen som man kan uppleva. Det tror jag är väldigt viktigt. Jordan? Jeg vil bare sige i forlængelse af det, det er i det arbejde, jeg har med dirigentstuderende, faktisk næsten det væsentligste. Næsten det, der fylder allermest. Det er
hvordan får jeg fokuseret på at få det bedste frem og håndtere det, jeg ikke er så god til, og de reaktioner, der kommer på det, jeg ikke er så god til. Det handler om at skabe nogle situationer, hvor det er tilladt for os mellem studerende og lærere, og ikke mindst i deres gruppe, at tale om, hvordan oplever jeg den her situation, samtidig med, at vi altid bruger videokameraer, for at kunne se, hvordan reagerer man. Hvad ser vi andre? Så typisk er det sådan, at hvis man har stået foran Odense Symfoniorkester og dirigeret, og man har haft en fornemmelse af, at man i virkeligheden meget gerne ville væk fra podiet og ud på toilettet og havde kvalme, fordi man var så nervøs. Hvordan virker det så i forhold til orkestret? Hvad er det, vi ser på videokameraet? Og finde ud af, hvordan kan jeg bruge min energi på en positiv måde? Og ikke være bange for de reaktioner, der kommer fra. Der er, altså selv når man har været i faget i 30-40 år, er der kolleger, som er dødsens angst for at gå ind på bordet. Det er forfærdeligt, sådan er det. Vi har ju tidigare på olika sätt kommit in kring det här med orkesterkulturen då, och hur den kan vara och kulturfrågor. Alla organisationer har ju sin särpräglade kultur då. Vad är organisationskulturen eller orkesterkulturen? Det är väldigt svårt att ta på då, va? Men alla kan känna tydligt av att det är så här vår organisation eller vår orkester fungerar. Tydliga värderingar, vanemässiga beteenden, så här gör vi alltid på konserter, så här gör vi alltid på repetitioner. Kanske en uppfattning om var vår orkester eller vår organisation finns i det omgivande samhället. Svårt att ta på och trögrörligt också. Va? Väldigt svårt att förändra. Och försöker man förändra det på något sätt, på ett aktivt sätt, så finns ju stor chans att orkesterns musiker stretar emot. För man vill gärna göra så som man alltid har gjort. Och så är vi ju alla överallt. På det sättet beskrivet så kan man tänka sig att det finns så kallade både starka och svaga orkesterkulturer då. Vissa orkester som har en väldigt, väldigt stark uppfattning, så att säga, föreställningsmässigt då, om hur vi är. Danska Radios symfoniorkester, vi är på det här sättet, detta är vi duktiga på, vi gör alltid så här. Medan andra orkester kanske då är svagare i sin organisationskultur eller orkesterkultur, och lite, vi vet inte riktigt hur vi brukar. Och då är min fråga till er, när då gästdirigenten kommer här, hur ska eller hur kan orkesterdirigenten förhålla sig till den här starka orkesterkulturen kontra den mer svagare orkesterkulturen? Tjocke? Jag är alltså egentlig heldig, kan man säga, att sitta i ett orkester och till samma orkester i riktigt många år. Ett orkester som hade en, syns jag, upplevde jag det också som helt ung människa, mycket dålig, usund kultur. Och så är ett orkester som af grunden, som vi skal prøve at vende tilbage til, udviklede sig til at blive et toporkester, sådan som man godt kan kalde det her symfoniorkester i dag, nu hvor de har fået den store Luisi-dirigent, som også er i på Metropolitan, som deres leder. Og udviklingen er gået fra orkestret, når jeg beskriver det som værende en usund orkesterkultur, så var det fordi, at det, som vi har som hovedopgave, nemlig det kunstneriske altid fik en anden eller tredje prioritet. Det handlede altså om andre ting. Arbejdstider, pausetider, pension, løn, altså alle eller støj i lokalet, og så folk blev syge på forskellige vis, og ikke mindst dårlig kollegaskab, hvor man altså under en ret humoristisk maske faktisk var mobbet, en mobbende kultur. Som også nogen betalte en meget høj pris for. Men så kommer så det, der er interessant. Hvordan kan det være, at sådan et orkester, der har sådan en dårlig kultur, år efter år bliver der skruet på en bestemt metrik, nemlig kvalitetsparametret? Hvor kommer det fra? Er det de nye medlemmer? Er det en enkelt måske, der kommer ind og bibringer noget, som breder sig? Jeg kan ikke svare på det. Jeg kan blot sige, at jeg har jagtet, at orkestret, uden jeg kunne sige nøjagtigt, hvor det skete, hele tiden blev sundere og sundere. Og i dag er der ikke nogen af disse ting. Der er absolut ingen mobning. Der er absolut ingen spiritus. Der er ingen, der taler om løn. I hvert fald ikke ret højt. Og ingen, man er meget bevidst omkring, at man ikke får skadet sine ører.
men man tar hensyn til hinanden også, mens man i gode gamle dage, som man kalder det, men de gode var det jo ikke, der kunne man risikere at blive blæst ind i øret af en trompet, der synes, at så kunne man da lære det, fordi man havde været lidt fræk. Og resultatet er, at jeg faktisk har et nedsat hørelse på det ene øre, og jeg er sikker på, at det er kollega-mobling, der står bag. Så jeg har altså ikke rigtig noget svar på det. Jeg kan bare sige, at det sker. Og nogen skruer på denne her kvalitetsskrue, og hvordan, jeg ved det ikke. Nej, jeg kan sige, for det første kan jeg bevidne udefra det, to kan beskrive her. Som dirigent oplever man det også meget hurtigt, vil jeg sige, når vi taler om det her sociale samspil. Hvis der er noget decideret dysfunktionelt i et orkester. Det er ikke inden for de første minutter, men det er helt sikkert inden for den første dag. Og jeg tror, at noget, altså der er ingen tvivl om, at hvordan kollegerne forholder sig til hinanden, hvilke nye kolleger, der kommer ind, hvilke kolleger, der stopper, hvordan ledelsen håndterer forskellige ting, men også hvordan vi som dirigenter til tider håndterer ting, kan gøre en forskel. Og for eksempel det her med den indbyrdes mobning mellem musikere er noget, som jeg i hvert fald som dirigent er meget opmærksom på, fordi jeg ved, at det fremmer i hvert fald ikke kvaliteten af en koncert, som vi skal have sammen. Og der skal man jo også som dirigent være ansvarlig for at give kritik på en måde, så det ikke bliver en personlig kritik. For indimellem er der jo behov for at rette skytset mod solofløjen, som man synes spiller for kraftigt. Og der kan man så sige, at når man så derefter vender den til, at det også her, at de har en anden interpretation af værket, så har man gjort det på en måde, så det netop har humor, og hvor det, hvis man ellers kan ramme den toneart i humor, som er i det pågældende orkester, for det har jeg bestemt også oplevet, at man fornemmer, at altså noget der er sjovt, jeg havde på et tidspunkt et orkester i Italien, i Milano, og der var humoren væsentligt anderledes end mit orkester i Tyskland. Og det kunne godt være sådan, at man spillede det samme værk. Jeg spillede måske det samme værk i to orkester, to hinanden følgende uger og oplevede nogle af de samme ting. Og det skulle så løses på en helt anderledes måde. Også på humorsiden, fordi det der kan opleves som imødekommende det ene sted, kan virke som ondskabsfuldt det andet sted. Så det har, men det er ekstremt vigtigt for det, som jeg opfatter det, du kalder det sociale samspil. Ja, altså det är samspelet med olika orkester med den här humorn är ju att känna in den. Men som dirigent märker man ju otroligt snabbt, precis som du säger, om det är någonting som är dysfunktionellt, säger du, orkester. Men också märker man väldigt tydligt de olika orkesterna när det finns en nivå på vad lägsta nivån är när man repeterar. Och ens kollegor runt omkring. Vissa grupper är lite mer snackiga än andra. Och andra vill ha mer klarhet och så. Men man märker så tydligt på olika orkester och i olika länder självklart. Var den nivån placeras. Och om man ber om någonting. Jag hade en sån. Jag brukar alltid säga, för jag jobbar mycket i Danmark. Och så säger det skulle aldrig ske i Sverige. Brukar jag säga nej i Danmark. För att i Danmark säger jag, ja, det kommer på torsdag. Säger de, och så kommer det. Men vi är så olika, Sverige och Danmark till exempel, vi är väldigt olika att bemöta kritik. Och nu pratar vi om två olika länder bara här, men så är det. Olika, vi är olika människor i orkester, vi är olika instrumentgrupper. Om man ska säga någon kritik till en person så finns det olika sätt för oss dirigenter, hur vi vill säga det. Och den känslan för feelingen brukar jag säga, det måste vi ha. Hur vi ska få ut det absolut bästa av alla människor. Eller bästa av alla i hela orkestern. Så det är många parametrar där. Men just det här, vilket glädje en som dirigent är. En orkester som har bestämt sig för när man kommer första dagen. Det här vill vi arbeta till så gott vi kan. Och att 80% är med på det i alla fall. Man märker det så tydligt att alla är att strama upp till det. Och då, medan alla orkester är det mer oro eller något annat. Spännande dynamik i det. Vi
extra kul med den här kopplingen till Danmark då, för det är faktiskt så att Per-Otto och jag gick samtidigt på dirigentutbildningen just i Köpenhamn. Och före gjorde där och då kom dit, va? Men vi har många referenser till Danmark som svenskar på olika sätt. Du nämnde också tidigare, Jordan, och det här med att man måste lösa orkestrar på olika sätt och så. Ibland använder man ju uttrycket prototypisk ledare som ett uttryck för att grupper vill gärna ha ledare så som de själva är. Det vill säga, är det en glad samling människor, en glad orkester, ja, då vill man gärna ha ledare som är som vi då. Va? Och har man kanske en mer intellektuell kammarmusikalisk sammanslutning så vill man kanske ha en ledare som då är som de här intellektuella och lite resonerande och djupsinniga och annat så. Då är min fråga, är det alltid bra för orkestrar att ha sådana här prototypiska dirigenter, det vill säga som är som vi? Eller är det kanske att orkestern behöver någonting helt annat? Vi hade en liten snack om nettopp det ämne innan vi kom här in. Vi spelar in det så det lägger vi ut sen. Och jag nämnde en lille ting som jag så också vill nämna nu. Att jag har spelat som jag har fortalt riktigt många år i orkester. Mer än 40 år, mer än 40 år. Och jag har spelat riktigt många år med Herbert Blomstedt, för han var chef för orkestret i 10 år. Han var högt älskad, han är en stor humanist, han är en vidunderlig musiker. Jag har skrivit om honom och jag är goda vänner med honom. Så jag kan inte säga någonting dåligt om Herbert Blomstedt, det vill jag aldrig göra. Men så vill jag säga, hvis hela min musikertillvärelse hade bestått av ett stort Herbert Blomstedt-bassin som jag svømmede runt i, så hade jag inte haft det sjovt. Det är diversiteten också. Orkestret vet att nu kommer det en ny dirigent nästa uge. De har en chefdirigent i en period. Den är inte evig, det är i varje fall väldigt, väldigt, väldigt sjeldent. Det är den diversitet som representerar olika kulturer från olika städer i Europa eller andra städer från, och olika naturer och olika temperamenter. Og forskellige aldre. Det skal man heller ikke glemme. En gammel dirigent dirigerer ofte musik på en anden måde end en helt ung dirigent gør. Og man kan blive træt af en ung dirigent, som har alt for meget energi, og man kan blive træt af en gammel dirigent, der ikke kan stå op. Men diversiteten gør, at man har et spændende liv som orkestermusiker. Okay. Absolut. Og det, jeg kan ikke låta bli at tænke på en slags sägelse som man har i Polen, og den låter ungefär så. I fritt översättning till svenska. Det finns inte en enda, eller den här människan är inte född som skulle kunna tillfredsställa alla. Och det är därför, alltså, när man reflekterar lite över frågan, vad det var ni vill ha, då tror jag inte att orkestern kunde verkligen säga med ett röst. Och då är det naturligtvis så. För mig är den här frågan omöjlig att svara på nästan, helt enkelt. Jag tror att en genuin människa, alltså en genuin människa som står framför orkestern, det är det man verkligen kan önska sig. Men om den är prototypisk eller inte, väldigt svårt att säga. Ska vi släppa in någon fråga med de som har det så här mitt i? Ja. Jag har egentligen en fråga som rör den jag har pratat om tidigare. Det vill säga det här med att alla orkestrar världen över tenderar att spela Beethovens femma på samma sätt. I vilken utsträckning vågar man som dirigent ändra och spela något annat som inte redan låter som YouTube? Der vil jeg sige forhåbentlig meget stor udstrækning, for ellers er der ikke rigtig nogen grund til at være i den profession. Ikke nødvendigvis fordi det skal være noget andet, og heller ikke nødvendigvis fordi det skal være en P.O. Johansson eller en Bellingcampi tolkning, men fordi man nu engang læser den tekst på den måde og mener, det er jo sådan Beethoven har skrevet. Det er forhåbentlig det, man kan få kommunikeret ud til orkestret. Og spørgsmålet om, hvor meget man lytter til Bjørn Karl og andre typer undervejs, skal jo gerne passe ind i den overordnede vision, man har for lige præcis det værk. For ellers mister man det, som er det helt centrale, nemlig oplevelsen af levende musik. Det er jo trods alt det kan vi i hvert fald alle sammen blive enige om, at vi vil gerne formidle det her
stycke papper till de 1500 människor som sitter och lyssnar på, så det upplevs som något där är närvarande och viktigt lige nu. Och där är man där har man ju, det är ju faktiskt i virkeligheten nog det där är ens allra största ansvar som dirigent. Det är ju därför också man hellre går på konsert, ja, än man lyssnar på skiva. Förhoppningsvis. För att det ska skilja sig lite. Ja. Många av de sakerna vi har pratat om här innefattar ju olika typer av roller, och vi vet ju alla att vi har ju formella och informella roller ständigt när vi rör oss runt i vår tillvaro. Då. Det säger man har en funktion. I den här rollen idag är jag en slags moderator då, va? Och ni har en annan roll. Men samtidigt så fungerar man ju hela tiden också informellt då. Man övar ju inflytande på sina kollegor bortom sin formella roll. Agenten har ju en formell roll att leda arbetet under repetitionerna och se till att föra orkestern framåt målet. Och kan man sen då också utöva lite informellt inflytande på det, så är det ju positivt. Min fråga är då på orkestern, när vi tittar på de formella roller som finns i orkestern, konsertmästare och slämledare och så vidare, då i förhållande till de som är tuttimusiker då, som inte har en formell uppgift. Finns det någon form av spänning där som dels inom orkestern som man måste relatera till, det vill säga att det finns någon orkester som utövar större inflytande än egentligen den som har den formella rollen? Och hur förhåller sig så för dirigenten till detta? Om jag tar ett konkret fall som jag själv var med om vid något tillfälle, där en ny konsertmästare var ganska ny konsertmästare, och så visade sig att den gamla eller före detta konsertmästaren hade flyttat en pult bak och satt hela tiden med under repetitionerna och så, men hade avsagt sig rollen som konsertmästare. Och då kunde jag väldigt starkt uppleva att den här personen utövade väldigt stort inflytande fast personen i fråga inte längre hade funktionen som konsertmästare. Och hur tar orkestern de här informella och formella rollerna och hur arbetar dirigenten med det? Någon som startar upp den? Ja, så jag kan bara instämma. Alltså det fall som förekommer dag då. Och jag tror att det är väldigt komplicerat. Alltså jag vet inte hur dirigenten tar vid det, ärligt talat. För att då måste man, om jag skulle vara tillåtet att dra lite längre parallell. Vi har lite olika, alltså dirigentrollen i sig, till exempel i Sverige och i Tyskland, där man har en möjlighet att vara gärde, alltså general musikdirektör. Innebörden blir alltså på självklart sätt väldigt annorlunda. Även så kallad chefdirigent i Sverige når inte upp den här strama utsträckningen på inflytande som GMD i Tyskland har. Det är helt enkelt ett faktum, det måste vi konstatera. Därför agerandet i sådana fall, det är för det mesta tror jag, alltså just när vi pratar om svenska marknaden, då blir det för det mesta orkesterchefen eller administrationen axlar det här ansvaret. För att det förekommer är naturligtvis fakta. Jordan och Tuk och sen det. Jag tror det är självklart helt rätt när du säger sån rent arbetshierarkiskt, arbetsrättsligt kan man säga. Men det är ju också något som föregår konkret i situationen där vi är på podiet. Och där där handlar det ju i hvert fall för mig om att pröva att upphäva, alltså i en ideell värld så är musiken så mycket i centrum att det inte är så viktigt om man är konsertmästare eller sitter på 8:e pult i första violingruppen. Man ger det samma i Brahms första symfoni oavsett var man är. Men när man så har brug för de här ledarfunktionerna, det kan för exempel typiskt vara meget konkret, det kan vara en diskussion om ett strøg, hvor man har en bestemt opfattelse av hur något ska klinge, och enten har man ett konkret förslag till en bestemt strøg, eller man lener sig upp av en konsertmästare. Där är det jo brug för en struktur i orkestret som gör att hvis gruppeledaren säger att vi spelar upp strøg på det här stället, så ska det helst inte sidde någon på de bageste pulte och säga åh, inte igen. Och det gör det ju några gånger, och där märker man som dirigent igen, här är det något dysfunktionellt. Där vill jag ju mena, det är i hvert fall som jag uppfattar min roll som chefdirigent i de steder där jag är, att det
Det ska man tala om efter repetitionen. Där ska man gå hem till de pågående musikerna och den pågående gruppledaren och säga: kan vi inte lige sidde 5 minuter och tala om att när vi under prøven är eniga om att det är uppstrøm, så är det uppstrøm. För ellers så blir det ju anarki. Og der har det selvfølgelig ændret sig igen, på, også på det her punkt, fordi den enkelte har også fundet plads til at give udtryk for de her synspunkter på en anden måde, og måske også føler sig rent psykologisk i vores sådan, selvrealiseringstid berettiget til at have en holdning til, om det er op eller ned strøg, uanset hvor man sidder i gruppen. Og der er altså nogle strukturer der, som man må holde fast på. Okay. De der interne hierarkier og strukturer i orkestret er selvfølgelig meget interessante, og givetvis falder de forskellige ud fra orkester til orkester. Min erfaring er, at der hvor koncertmesterfunktionerne bliver styrket, og hvor der sidder koncertmestre, som tager deres, på den ene side tager det kunstneriske ansvar meget alvorligt, og eksempelvis indkalder til primoviolingruppe, uden at andre har bedt dem om det, men fordi de simpelthen indser, at dette værk i næste uge af Richard Strauss, kan vi ikke komme til første prøve, selvom man siger, at danske orkester til første prøve ikke altid kan deres ting. Så indser man, at det er nødvendigt for, at første prøve bliver, sådan som den skal være, at de kan deres ting. Og derfor tror jeg, at det er rigtig godt for orkester at have nogle meget ansvarsbevidste koncertmestre. Og det skulle nødig gå, som det gik i Tel Aviv, hvor de har den ordning, der jo jødiske musikere og ikke mindst violinister er på et meget højt plan, synes de alle sammen i Israels Filharmoniske Orkester, at de burde være koncertmestre. Og så har man taget den fulde konsekvens, man laver koncertmesterkonkurrence hver tredje år, og de vinder den på skift. Så i primogruppen sidder der mindst 8 mand, der har været koncertmester. Og det betyder, at hvis dirigenten siger, skal vi have opstrøg eller nedstrøg, så er der 8 mand, der springer op, og de har 8 forskellige meninger. Sådan skal det ikke være. Nej, men har man de här konflikterna när det gäller musiker inom en första violingrupp till exempel, jag skulle aldrig på podiet ta upp det, utan jag skulle ta konsertmästaren, och det är helt och hållet ett problem för orkestern i sig. Ja, det är överhuvudtaget inte mitt, jag kan säga att vi måste köra upp här för att det har vi bestämt, men jag skulle aldrig gå in i en diskussion med den här personen. Eller den pulten där bak, utan det är helt och hållet en diskussion för orkestern. Men då det innebär, alltså just då kommer vi på det här området, alltså hur kanaliserar man den här diskussionen? Och då verkligen att saker och ting blir komplicerade. Det är verkligen en långvarig process. Det är ju samma som att vara dirigent, att vara orkestermusiker, det är ju inte bara ett yrke, det är livsstil, så att säga. Alltså jag menar, eller livet i sig. Så det blir väldigt infekterat. Alltså de här frågorna är väldigt svårt att hantera. Vi avrundar med en sista frågeställning, eller ger oss in på frågorna kring dirigentens ledarskap utifrån olika ledarskapsstilar som finns. Försvinner jag bort eller? Nej, okej. Okay. Om man googlar på conductor leadership så tycker man ju att då borde man få upp en massa referenser just ifrån dirigenter som har skrivit läroböcker om dirigering på engelska då i huvudsak. Men det visar sig att då får man upp en massa ledarskapsforskare som ofta använder dirigentrollen för att tydliggöra det ultimata ledarskapet. Det vill säga att de styr i realtid över människor som de har framför sig, de har väldigt symboliska verktyg, de står högre upp än alla andra, de har en taktstock som markerar deras särskilda position, det är dirigenten som talar i hög grad, dirigenterna talar om. Det finns väldigt mycket symbolik kring dirigentens ledarskap som säkert, som jag har förstått det, fascinerar ledarskapsforskare på olika sätt. Om vi skulle ställa lite olika ledarskapstyper mot varandra, för- och nackdelar, avrunda eftermiddagen här med att titta på det man kallar den karismatiska dirigenten och den så kallade autentiska dirigenten. Och vad är då det här för typer av ledare? Karismatiska människor och karismatiska ledare brukar man säga att de är dominerande, har en väldigt hög grad av kompetens upplevt av de som blir ledda, krävande för de som följer, väldigt målinriktade och också i hög grad självsäkra i sin output, i sin omgivning. Och vi kan säkert föreställa oss den typen av ledare på många olika andra situationer just i dirigentrollen. Den andra, det är inte en motpol, utan kan man säga en annan
typ av ledarstil. Det är ju den som kanske då Herbert Blomstedt, som vi har nämnt här tidigare, representerar. Det vill säga en mycket trygg, stabil person som inte har behov av att kanske vara så krävande eller stora åthävar utåt och visa sin personlighet, utan musikerna och omgivningen känner att det här är en person vi kan lita på som bygger sin ledarskap på erfarenheter och inre egenskaper. Detta är naturligtvis inte svart och vitt på något sätt, utan det finns ju många som är gränsöverskridande det här, men som två ytterligheter. Och då skulle jag liksom fånga upp er också här i panelen då. Vad är för- och nackdelar av de här ledartyperna som dirigenter då? Kan dirigenter vara för karismatiska då? Blir det jobbigt i längden, eller är det precis what the doctor ordered? Tuke? Ja, det är ett stort spörsmål, en stor fråga du där reiser. Så jag vill nöd till att svara lite grundigt. Se, det jag skrev den här bok, Udsigt til musik. Min pappa var musiker, og han havde også en del administrative opgaver. Men han dirigerede også en lille smule. Og så fandt jeg i hans reol en bog. I kan se, hvor tynd den er. Skønt, den er ganske fin i læder. Og den hedder Håndbog for dirigenter. Og så tænkte jeg, her må det hele være kommet ind til noget vældig nemt at forstå. Men se, det er ikke en håndbog for dirigenter foran orkestret, det er en håndbog for dirigenter, der skal lave generalforsamling. I ved, når der er et stort møde i firmaet, så skal man have en dirigent. Og det er det, denne her bog handler om. Så det kan altså ikke gøres på så få sider. Men på den anden side, så er der heller ingen tvivl om, at det en dirigent har mulighed for at udvirke ved prøvearbejde og på koncert, er jo egentlig noget vældigt begrænset. Selve sproget, det vil sige det gestiske, er jo nærmest primitivt, hvis jeg må have lov at sige sådan. Hvis man tænker på et døvesprog, hvor differentieret det er, og så tænker man, at nogle dirigenter rører sig næsten ikke, og alligevel så kommer de af med en form for budskab, og i det er der jo magi og noget mærkeligt. Der er heller ingen tvivl om, at når dirigenten stiller sig op foran orkestret, så al den viden, som I besidder, fantastiske viden om komponisten og værket og kulturen og det hele, og instrumenterne og deres kunde, kan I jo ikke kommunikere, så vil musikerne falde i søvn. Det skal være en komprimeret instruktion, og ofte bygge på intuitive signaler, for at man kan få musikerne med ganske, ganske få midler, og ikke ved at forklare med ord alt, hvad der skal ske. Det er ikke vejen frem, det ved hver dirigent. Der findes sågar dirigenter, der ingenting siger. Jormor Pergola, han er tavs som graven, og alligevel så kan han kommunikere til orkester. Så det er jo altså, og det kommer svaret på spørgsmålet, at når vi taler om den karismatiske over for den autentiske dirigent, så skal man jo passe lidt på, fordi det er jo faktisk en lille smule firkantet forklaret, for man kan godt være både autentisk og karismatisk i én person, selvom det jo ikke er så tit, det forekommer. Men det er også på den anden side, og det må jeg så også give, det var det allerførste, du sagde her i eftermiddag, Giordano, det var jo ordet ægte, at det er jo nok det, der brænder igennem alle forskellige former for dirigentteknik og forskellige former for kommunikation, det er, at der kommer noget ægte, noget genuint, som du brugte det udtryk. Det er nok et meget vigtigt ord i denne her debat. Robert? Jeg tænker, den kontrast, som du lyfter frem der med karismatisk og autentisk, et lite beslektet sätt som jeg arbejder ibland, det er jo transformativ og pseudotransformativ. Transformativa ledare tänker vi oss är de som väcker väldigt stark känsla för identifikation hos de man jobbar med. Man förmedlar visioner, man gör det på ett övertygande sätt och man visar stort intresse för de man jobbar med. Och det där är det många som har funnit att det har samband med goda prestationer. I stort sett så. Men man har också sett att precis samma beteende finner man hos personer som agerar på ett sätt som leder till katastrofer.
man kallar dem för pseudotransformativa ledare. Och skillnaden där är egentligen mellan en person som använder alla dessa talanger och resurser för sig och en som gör det för uppgiften eller för vårt gemensamma projekt. Och den där kontrasten är ju väldigt spännande. Och jag tänker att, när jag lyssnar på er så tänker jag att den blir oerhört viktig i den här situationen där det är så många begränsningar man måste förhålla sig till. Man kan ha en vision, och jag vet detta, men nu har vi det här gänget, vi har den här tiden, de bråkar och vi ska se vad vi kan göra. Där behöver jag ju hitta ett sätt att underordna mig eller prioritera i förhållande till mina kvalitetskriterier. Och är jag då fokuserad på mig och mina behov, då tänker jag att det blir väldigt, väldigt svårt att vara till nytta för den här orkestern och för detta framåt. Så där finns det en spännande konflikt. Mina behov och vad är uppgift, vad kräver uppgiften här egentligen? Och där tror jag att personer kan vara lite olika. Men jag tror också det är en mognadsprocess att lära känna sig i situationer där man måste hantera begränsningarna. Okej, jo. Men till exempel alltså, att vara dirigent är ett väldigt praktiskt arbete. Att vara väldigt organiserad och praktisk. För har du inte den här organisationen i dig så kan du inte vara naken. För mig är det så i alla fall. Jag måste ha full koll på mitt partitur och allt och på musiken för att kunna få vara fri och för att kunna få vara karismatisk. För när du är fri så tror jag att det är lättare för att vara karismatisk. Under hela prövförlöpet så är det ju självklart begränsad av mycket tid. Att du har en viss tid, du måste få på plats med vissa saker. Men egentligen när det gäller de här kollektivet så är det ju egentligen obegränsat på ett vis. Även om alla musiker har ju sin begränsning och även jag. Men tvärtom är det ju faktiskt så att det finns ju bara egentligen enorma möjligheter beroende på vilken konstellation man är den veckan till exempel. Vi har en sån flöjtist idag. Vi har inte soloflöjtister, vi har en som spelar som alternerande soloflöjt. Då har vi andra möjligheter. Så att det är så mycket. Det kommer fortfarande tillbaka till det här med att vi dirigenter, vi är där för musiken. Och vi måste försöka omsätta det på de människorna vi har och få ut det absolut bästa. Och där har vi massvis med verktyg som man får med åren, men också ja, så att försöka få det till stånd. Så att vi har en konsert med massa upplevelser. Giordano? Jag tror bara att spörsmålet här är i villigheten i sådan ett verken eller spörsmål, för det är ju den här personliga genuitet, som vi har talt om nogle gange nu her, som er vigtig, altså man er fuldstændig ægte, og du siger, Pio, og hvilket det passer perfekt på dig, at det er meget, meget praktisk, fordi du fremhavner dirigent med præcis den indgangsvinkel, men du kan jo tage en dirigent som Valeri Gergiev, og så skal du sige, han er i hvert fald ikke særlig praktisk, fordi han kommer, jeg var nede og dirigerede Rotterdam-filharmonikerne for nylig, hvor han har været chef, og der talte jeg lidt med deres koncertmester om, hvordan det var med Gergiev, og så sagde han, jamen det er jo meget spændende, fordi vi har måske tre prøvedage, og den første dag sidder orkestret har stemt, så venter vi en time, så er han ikke kommet, så går vi hjem. Den anden dag har orkestret stemt, så venter vi en time igen, så kommer han, så dirigerer han tre minutter, så går han hjem, så kommer han ind til generalprøven, og så står vi til koncerten. Og med et repertoire, som vi godt nok har spillet for et par år siden, og så pludselig er det kun de fem minutters prøve, vi faktisk har haft. Og nogle aftener, er det fuldstændig magisk, fordi det lykkedes ham at prøve præcis det, der var vigtigt, og så få alt det jomfrueligt frem i musikken, og fordi han med sine bitte små bevægelser kan vise det hele, så spiller orkestret bedre end nogensinde. Andre aftener er det katastrofen, hvor jeg må sidde som koncertmester, og så er det her, hver gang vi nærmer os et bogstav, fordi vi faktisk ikke ved, hvor vi er henne. Sådan kan man også dirigere, og det er...
de har också sitt riktigt. Det är vår individuella med vårt jobb. Jag vill bara flika in lite snabbt. Just det där med vad man investerar i orkestern. Jag hade en vecka med Brussels Philharmonic och det var en repertoar med som repertoar som vi alltid spelar. Ni vet, Nya världen eller Beethoven. Alltså. Och jag hade alldeles för många dagar repetitionstid. Och så tänkte jag bara, nej, efter tredje dagen, vi kan inte göra det här, vi kan inte ha en dag till. Så jag gav hela orkestern fri. Fjärde dag, hade en liten lätt generalpröve. Och sen var det, jag ska inte säga att det var magiskt, självklart var det magiskt. Men framförallt, det är också ett sätt, som du säger, att investera i det här förtroendet med varandra. Att självklart kan de spela det här. Och det är alltid lite bättre om vi kan sitta lite längre fram på stolen. Och allting är inte exakt perfekt. Som vi har sagt, utan det är här och nu. Så att det är, men det där måste man ju få känna in. Tycker du? Jamen det är ju ett väldigt viktigt ord när vi talar om musik, det heter här och nu. Musik skapas i ögonblicket och prövoförlöpet som vi lige har fått några exempel på, att man i verkligheten någon gång kan nästan fjärna för att få en större intensitet vid själva konserten. Det är en väldigt riskfylld metod, men vi känner den ju också från oss själva. Om man har en uppgave så skubber man den föran sig. En ting man egentligen har lust till att göra, man skubber den tämligen sent och så börjar man och så får man en stor intensitet i själva arbetsprocessen. Jag har också ett exempel på sådan en katastrofkonsert som jag också har beskrivit i den här bok. Og det er den store russiske dirigent Gennady Rostetsvensky, som man også kender vældig godt i Sverige, da han har været chef op i Stockholm. Og han har det med at brænde sine broer. Han er sjældent noget sted længere end nogle få år. Og sådan var det også i København. Men vi havde nogle vidunderlige stunder ved ham, og ikke mindst når det drejede sig om Shostakovichs symfonier, hvor han var helt tæt på, at de var blevet skabt. Og vi skulle spille en af de sværeste, jeg husker ikke om det var fem eller hvad, det var en af de sværeste. Og den første prøve aflyste han, den næste der prøvede han nogle ganske, ganske få steder, og så kom vi frem til onsdag, der sagde han, at nu kan vi den jo. Så ville han hellere indspille Tchaikovskis klaverkoncert med sin kone. Og så blev det torsdag, den aflyste han også. Og så, det vil sige, vi kom til generalprøven, og så tog han a few places, som han sagde. Det vil sige, på intet tidspunkt havde vi spillet symfonien igennem. Men se. Det, der skete til koncerten, det var, at alle havde jo øvet på deres stemmer som aldrig før. Nu husker jeg, hvad det var. Det var nummer 10. Den er ikke med. Og på et tidspunkt, så kom orkestret meget forudsigeligt fra hinanden. Og det var oppe i messinggruppen, det foregik. Tre personer og en tuba formodentlig. Så røg hans hånd til vejret, og hans tommelfinger, det var tuba, og de andre, det var basuner. Så fik han på en eller anden måde sat den på plads. Og der gik det op for mig, at han er så stor en pultvirtuos, og kender selvfølgelig sit partitur så godt, så han var ikke bange for det her forløb. Han synes, det var spændende, for han havde sikkert dirigeret så mange gange, at det måske virkelig havde kedet ham lidt. Og så, det er et eksempel på, at musik skabes jo i et her og nu, og det må man ikke glemme. Der er nogle dirigenter, hvor man kan få indtrykket af, at prøvearbejdet egentlig interesserer dem mere end selve koncerten. Kurt Sanderling, som jeg nævnte før, den tyske dirigent, han var en af den slags. Han sagde altid efter generalprøven, spil nu nøjagtigt, som vi har gjort her til formiddag i aften. Forsøg ikke at gøre det bedre, og især ikke kraftigere. Nå, afslutter der frågor. Hampus. Ja, jag undrar när det kom en fråga innan, hur mycket vågar man gå ifrån mallen som dirigent när man tar något stort verk från Brahms eller vad det är för någonting. Då kan jag tänka på, är inte det också en extra ledarroll här? Dirigenten ska ju framföra med orkestern ett verk som någon annan har gjort, som någon annan har en tanke om och som någon annan har skrivit instruktioner till. Hur ser ni som dirigenter, kanske psykologer också, på du tänker dirigentrollen i förhållande till tonsättarrollen? Ja, precis. Alltså, för man är ju mellanhand också. Ja, det är ju dirigenterna här som får svara.
Altså, jeg er sådan helt taliban-fundamentalist, forstået på den måde, at jeg prøver virkelig ikke at forholde mig til, hvordan andre dirigerer et bestemt værk, eller har fortolket det. Jeg prøver så ydmygt til rådet som muligt at få en fornemmelse af, hvad det komponisten vil have. Det lyder måske lidt højdragende, og sådan, men det er faktisk på lang sigt en rigtig god strategi, fordi det betyder, at du har altid dine gode venner med dig, som din partitur, og det er dine gode venner. Så kan ingen angribe dig, fordi du er forberedt, du ved, hvad det er, du gerne vil med den musik, og du behøver ikke at forholde dig til, at der sidder nogen i orkestret og tænker, ja, men vi spillede det også sådan og sådan med den og den dirigent dengang. For det første er det ikke sikkert, at deres hukommelse faktisk er helt lige med, hvor godt det faktisk var. Det ved man som orkestermusiker, og man sidder og sidder og tænker på, ja, men det var så skønt, den gang vi spillede det, og så hører man et bånd og tænker, det kan ikke være rigtigt. Og også, at det er sådan set også ligegyldigt, fordi det er jo ikke det, er ikke det der er situationen i dag. Så jeg vil sige, at man skal virkelig forholde sig så lidt som overhovedet muligt til, hvordan andre tolkninger er. Men til gengæld er det er jo en gave, når et orkester giver en noget, som faktisk belyser tingene på en måde, som man synes, wow, det havde jeg faktisk ikke set for mig. Det er fantastisk, og der får man mulighed for, så vidt som muligt, at integrere det i sin læsning. Og i hvert fald, om ikke andet, så får man en refleksion til næste gang, man skal gøre det værk. Jag håller fullständigt med Duran att man riskerar ju ingenting, alltså man ska ju försöka. Den här ödmjukheten inför partituret är väldigt viktigt. Och det här med att, jag tror inte det är fel att lyssna på andra inspelningar eller sånt. Men jag vill ändå i slutändan säga att så här vill jag ha det med referens till partituret. Men just det också förstärkt att man kommer till den orkestern, samma repertoar. Och sen helt plötsligt i den andra orkestern där så uppdagar sig någonting som jag överhuvudtaget aldrig såg eller hörde. Och då är det ju också det där igen med att det material jag har framför mig, att ta hand om det och ta vara på det. För att alla olika orkester har ju sina för- och nackdelar, sina styrkor och sina... Och det ska man ju bara ta hand om. Ja, vi släpper in Toke. Jag läste, om det var så att jag såg någon intervju med Scholti där han beskrev på det sättet att när han kom till Chicago inför en repetition med någonting så ställde han sig frågan, ja, nu skulle det bli intressant att se vad orkestern kan föreslå mig för interpretation. Det är ett omvänt förhållande. Det var ganska fräckt att en sån som han säger så, Toke. Jamen, det är ganska i förlängelse av de ting som I säger, för jag kommer till att tänka på dirigenten, som vi allerede har talt om nogle gange, nemlig Herbert Blomstedt. Han kunne fortælle, at efter han havde været chef i Dresden Statskapelle, så havde han fået en ny idé om, hvad et orkester kan. Og det han tænkte på var deres strygergruppe, som jo også er kendt for at være en af verdens mest fænomenale og personlige i deres udtryk, netop set i relation til det, jeg tidligere har sagt, at alting er ved at blive homogent og kedeligt. Der er de i Dresden stadigvæk meget personlige. Og det tog han med sig, og det forklarede han mig. Han sagde, forstår du, når jeg står over for et nyt orkester, så tænker jeg altid, hvordan vil det lyde i Dresden? Og så føler jeg mit eget niveau til det, jeg kan forlange af dem, at det løfter sig. Og det er jo meget interessant i jagttagelse. Ja, jeg tænkte, at det finns någonting i den här diskussionen som berör alltså originalitet och självständighet på ett intressant sätt. Jag tänker att det här musikskapandet sker också i en kontext utav det är inte bara YouTube utan det är marknad och det är vad ska den här orkestern röra sig och hur ska vi tjäna pengar och så vidare. Och kanske borde allting vara som på McDonald's, alltså att man vet precis vad man får och så, för det är väldigt tryggt. Och det här är liknande situationer vi har i akademin också. Några brittiska kollegor till mig, de gjorde en undersökning där de frågade forskare, vem har mest inflytande på dig i ditt arbete, ditt dagliga arbete? Och då fick de ju sådana här svar som Max Weber, Michel Foucault,
Ja, de är ju döda och de arbetar ju inte på samma ställe. Men de har väldigt stort inflytande. Och då gjorde de med sådana här ordmål, va? Och då var ju då liksom Marx så här stort. Och sen så var prefekt, fick man inte se. Och dekan var också såna här små pyttesmå bokstäver. Alltså alla de formella cheferna som hanterade resurser och sånt där var helt viktiga. Men de döda förebilderna utövade ett stort inflytande på mig. Och där finns det någonting som är, tänker jag, spelar roll för hur man tar en ledarroll. Och hur man relaterar både till sitt uppdrag och till andra. Vad är det som spelar roll, va? Och det spelar roll för det här med originalitet och självständighet. På intressanta sätt, beroende på hur vi kör. Som ni hör här, va, så har vi ju stora uppslag inför framtida paneldebatter. Vi kan prata om andra saker mellan orkestermusiker och dirigenter. Eller interpretation, musikfilosofi, musikestetik och annat. Jag bara tar någon, precis sista frågan då. Ja, det är en förlängning av en fråga som vi hade precis här. Jag sitter ju här och rattar med ljudet, men jag är också tonsättare själv och har suttit med i repetitioner av mina egna verk. Och då är min fråga till er, för jag har sett hur olika dirigenter hanterar den här situationen, att tonsättaren faktiskt är där på väldigt olika sätt. Vad tycker ni att det gör med dirigentens ledarroll att det, och med, vi har pratat om hierarkier och roller i orkestern, att tonsättaren sitter där i salen under repetitionen? Ja, det är ett meget, meget spændende spørgsmål. For det første er det et privilegie, når tonsætterne sidder der. Jeg sad lige her i morges, inden jeg kørte med Schönbergs opus 34. Det er det her musik til en stumfilm, som jeg aldrig fik sat musik til. Men der er simpelthen en af de her 12-tonerækker, med tak 16 og 17, hvor jeg er overbevist om, at ham, der har sat dens. Det går lynhurtigt, det er sådan en 16-dels række, men jeg tror, der er byttet om på to toner. Altså simpelthen. Og det er jo frygteligt, man har ikke nogen at spørge. Nu har jeg skrevet rundt til forskellige nørder, som måske kan hjælpe mig for at finde det her. Men jeg vil bare ønske, at man kunne spørge en komponist. Det der til gengæld, det jeg i hvert fald synes er meget, meget vigtigt, det er, at man afklarer med komponisten inden selvfølgelig prøven, inden den første prøve, taler man om værket, stiller alle de her spørgsmål om toner, hvad der nu kan være, og finder frem til eventuelle tvivlsspørgsmål, men også er meget tydelig. Jeg prøver altid at være meget tydelig overfor komponisten og så sige, når vi går ind i prøvesalen, så er det os på scenen, der skal gøre noget. Så kommer jeg som den, der leder prøven, og spørger dig bagefter, om hvad du synes, og hvordan det her er, og sådan. Men der er adgang forbudt på punktet, og du må ikke sige noget. Det ene sättet at hantera det, sen finns det andra sättet där alla pratar med alla. Och det kan komma från en fråga från turkisten, det är till mig och över det skämtens huvud. Men det är inte tillhängare av, för det. Man er ligesom nødt til. Det er jo ikke sikkert, at det er den rigtige prioritering, men en skal jo træffe prioritering om, hvad der er vigtigt og hvad der ikke er vigtigt. Og det er det, man får penge for som dirigent, så at sige. Okay, klokken er over 16:30. Nu er snart 16:45 på fredag eftermiddag. Vi overrunder vår første paneldebatt, som vi har haft i samverkan. Universitetet har i samverkan med Danske Kapellmästarföreningen och Svenska Dirigentföreningen. Jättekul att vi har fått detta till stånd och hoppas att detta kan bli en ny tradition där vi nästa gång ses någonstans i Köpenhamn eller i Danmark i alla fall då. Innan vi lämnar över en blomma till våra paneldeltagare så vill jag också bara rikta uppmärksamhet. Det finns längre ner när ni kommer och går ut från kapellsalen så finns det ett evenemangsprogram för de olika andra evenemang som Odeum har under den här terminen. Och den som är lite ytterligare intresserad av aspekter kring dirigenten och dirigentrollen kan komma hit till kapellsalen den 25 oktober. Då vi har en föreläsning just om dirigentkonstens historia utifrån olika aspekter kring vilka taktstockar man har haft och violinstråk, dirigering och så. Varmt välkomna hit till den och också alla våra andra konserter som vi har. Nu, stort tack till våra paneldeltagare för att ni vill komma hit till universitetet. Vi ger dem en varm.
också säga det, om det är så att någon är intresserad av att köpa den här boken som vi har pratat lite kring om orkesterledning, så finns det en möjlighet att köpa den här efter föreläsningen. Tack så mycket.